Vi ser lite då till inledningen av säsongen. Det har ju varit 9 matcher och 9 segrar. Men en seger innebär ju inte per automatik bra prestation. Hur ser ni på inledningen av säsongen? Ja, jag tycker nog att spelet med puck har varit bra. Inte rakt igenom, men stora delar tycker jag spelet med puck. Att vi försöker vårda pucken, hålla i den inom laget och jobba efter de mönstren vi sätter upp. Så att spelet med puck tycker jag är okej. Utan puck så har vi en del att jobba med. Och hur tycker du att spelarna har klarat av att utföra den spelidé ni har satt upp inför säsongen? Ja, men det går väl lite upp och ner, det tycker jag. Men det är okej även där, men vi har mycket att jobba på med de målen vi har satt upp och komma framåt. Men varje dag så tar vi oss successivt framåt och jag tycker att det är jäkligt kul att jobba med killar i den här åldern. De är som svampar. Vill du utveckla det? Nej, men när man sätter upp någonting och försöker prova någonting eller man sätter upp ett mål eller i övningar eller någonting, då tycker jag de är väldigt, de suger in sig och vill lära sig. Och det tycker jag är jäkligt kul med grabbar runt 15, 16, 17 års ålder. Och du då, Honken, det är ju ditt första tränaruppdrag. Hur tycker du det har gått än så länge? Nej, det har varit otroligt roligt att få först och främst lära känna Jörgen och killarna i laget och få vara med på deras resa på ett sätt och med att hjälpa till. Jag har märkt att jag har hittat en helt ny sorts glöd för hockey igen och tycker det är hur kul som helst att komma hit varje dag. Så att det är grymt kul. Och glöd, hur menar du då? Nej, men man kände väl sista åren att man började liksom tappa lite det här. Man skulle tycka att det är riktigt roligt och sådär. Så jag hade ett år förra året där jag i princip knappt såg en match på TV eller någonting, så att jag har fått upp ett otroligt intresse igen för hockey, för detaljer och spelet också. Och liksom, jag känner att det brinner igen. Liksom. Kan du nämna några exempel på hur det påverkar en gammal spelare att gå in i en tränarroll? Sådär? Nej, men det är väl mer, jag vet inte. Jag är väl lite annorlunda roll än vad Jörgen har. Vad ska man säga? Jag vill inte mer i detaljer och sådär och peta på grabbarna i övningar och sånt. Och försöker väl lätta upp stämningen lite ibland och sådär. Lite mer avslappnad roll sådär. Och du, Jörgen, hur är det att ha Honken som assisterande tränare? Nej, framförallt har det varit jättekul att lära känna Honken. Man har ju bara träffat han på isen så när man har mött han tidigare som motståndare. Men jättehärlig person på många sätt. Varm. Framförallt också väldigt bra med grabbarna på detaljnivå, i lugn och ro. Och jag tror också grabbarna gillar han. Det märker man när han uttrycker sig inför laget. Och för egen del, vad väntar härnäst för er i J18? Ja, imorgon kväll har vi SD borta 20.00. Så det ska bli kul att se.